Yvonne Wimblad kommer i höst ut med en ny bok, Annonsdrottningen. En biografi över Sofia Gumelius. Vad var det som fick dig att känna att det var värt att uppmärksamma denna kvinna? Ja, hon är spännande på så många sätt. Men den här lilla 1800-talsflickan tycker jag framför allt är märkvärdig därför att när hon kommer till Stockholm alldeles på egen hand och startar sin annonsbyrå 1877 i ett litet hyresrum i Gamla stan, då har hon sin affärsidé klar redan. Hon är uppväxt i en tidningsägarfamilj. Hon vet att tidningarna behöver annonsinkomster för att klara sig. Och nu vill hon bli bryggan mellan den som ska annonsera och tidningsägarna. Hon säger att om man så bara har lite peppar att sälja så ska det löna sig att annonsera. Men det är hon som ska göra jobbet. Annonsören ska bara lämna ett enda manus, det ska vara ett enda betalningstillfälle. Sen ska hon göra allt arbetet. Hittills har det varit så att den som har velat annonsera i den här uppåtgående ekonomin som Sverige börjar hamna i, de har fått springa med sina manus mellan de olika tidningsredaktionerna. Nu ska Sofia göra det jobbet. Och det ska visa sig att det här i all sin enkelhet är en genial idé. Hennes annonsbyrå som startar där den här dagen 1877, den är framgångsrik i mer än 100 år på den här affärsidén. Hade något startkapital från början? Nej, man kan egentligen inte säga att hon hade det. Hon kommer alltså till Stockholm med hela sin lilla sparpeng i börsen. Och det är 19 kronor och 9 öre. Hon har inte något starta eget bidrag eller så. Men hon får ett litet mikrolån kan man säga. Hon får nämligen låna av sin bror 35 kronor och 65 öre. Och med det här lilla startkapitalet på lite drygt 54 kronor så drar hon igång. Och hon köper in en räkenskapsbok, hon köper stålpenna och bläck. Hon köper en stämpeldyna och hon skaffar sig ett postfack för ett par månader framöver. Och så sätter hon in en pytteliten annons i Nya Dagligt Allehanda som berättar att nu har nya annonsbyrån startat. Så är hon igång. Och vad gjorde henne sen till en god ledare, till en bra chef? Ja, hon är en modern ledare kan man säga, därför att hon utan att ha konsulthjälp eller varit utbildad i ledarskapsfrågor och så tycks hon intuitivt förstå vad som är en god ledare och en god chef. Hon kräver mycket av sin personal, men hon arbetar också mer än alla de andra och hon ser till att hon hela tiden förstår verksamheten och är insatt i alla verksamhetens olika aspekter. Hon är modern också på det sättet att hon förstår att en god medarbetare är en trygg medarbetare. Hon betalar pensionsförsäkringar för sina anställda. Det var på 1800-talet och vid sekelskiftet 1900 oerhört ovanligt. Jag skulle nästan säga att det var unikt. Hon ser också till att ordna vad vi idag skulle kalla kick-off med sina medarbetare med jämna mellanrum. Hon ordnar stora kalas med generöst tilltaget bjudning för medarbetarna som känner att de betyder någonting för henne. Samtidigt kräver hon mycket. Hon är en god ledare också på det sättet att hon förstår att den här affärsidén måste utvecklas. Hon följer med tiden, hon följer med de nya krav och hon leder utvecklingen kan man säga. Hon startar filialer runt om i Sverige, först i Malmö och sen i Göteborg. Och hon förstår också att annonsmarknaden redan nu är global. Hon startar filialer i Oslo, eller Christiania som det hette på den tiden, och i London. Hon är just i färd med att dra igång också i Berlin, men då kommer världskriget och för övrigt hennes egen död emellan. Men hon är alltså modern även på det sättet att hon förstår att man måste utvidga och växa. Har hon mer något annat än att bara arbeta? Ja, det märkliga är att trots sina långa arbetsdagar, hon är ofta först på jobbet på morgonen, så orkar och hinner hon också engagera sig politiskt. Hon har redan tidigt förstått att man ska ha nätverk. Också där är hon modern. Hennes första nätverk det är Publicistklubben där hon som en av de första kvinnorna blir medlem. Där får hon alltså ett nätverk av tidningsägare och publicister som är viktiga för hennes rörelse. Och där får hon också ett nätverk av
kvinnor som är ledande i Stockholms kulturelit. Författare, skribenter, konstnärer, professorer och så vidare. Och med stöd av de här kvinnorna som hon lär känna där så engagerar hon sig också politiskt. Hon blir drivande när det gäller kvinnans kamp för rösträtt. För Sofia tycker nämligen att det är fullständigt heltokigt att hon som är en stor direktör med många anställda inte ska få rösta. Så att hon drar igång dels kvinnoklubben som är, kan man säga, en slags sällskapsklubb för Stockholms yrkeskvinnor. Men också föreningen för kvinnans politiska rösträtt. Hon är tidig medlem och pionjär i Fredrika Bremer-förbundet. Och hon jobbar, kan man säga, hela livet för att kvinnor ska få möjlighet att rösta. Hon får aldrig själv uppleva det, för hon dör innan rösträtten går igenom. Men hon engagerar sig alltså också politiskt. Också det orkar hon med. Du har beskrivit henne som en livsnjutare. Ja, det tycker jag nog att man kan säga att hon är. Hon vill ha kul också. Hon vill unna sig. Hon har ju stora inkomster redan från början. Och hon köper dyrbara smycken till sig och till sin livskamrat Anna Björnlund. Hon och Anna reser runt ute i Europa, vilket var ovanligt på den här tiden. Hon har eleganta kalas i sitt hem på Strandvägen. Hon är nämligen först att flytta in på Strandvägen 1 när de här paradhusen börjar byggas på vår paradgata i Stockholm. Så att hon är också en livsnjutare. Hon tycker att man som ledare behöver den här möjligheten att också slappna av och ha det bra. Du har skrivit om två kvinnliga entreprenörer, Sofia Gomelius alltså, och om Hanna Lindmark. Vad fick dig intresserad av de här två entreprenörerna? Jag har ju själv erfarenhet av hur det är att vara kvinna och ledare. Och jag vet av egen erfarenhet att det är krävande. Man ställs inför svåra beslut och inför svåra frågor som måste lösas. Och det är inte lättare att vara kvinnlig entreprenör än manlig. Det krävs väldigt mycket. Och det gör att de här 1800-talsflickorna, Hanna Lindmark och Sofia Gomelius, de var för mig väldigt intressant att titta på. Därför att jag kunde ju inse att deras ställning, deras utgångsläge var så mycket hårdare än mitt eget. Jag ville ta reda på vad är det för egenskaper de här två då, Sofia och Hanna, hade som gjorde att de blev framgångsrika entreprenörer. Och det jag kan se är att de ju båda hade mycket, mycket bra affärsidéer. Att de trodde på sin affärsidé, att de arbetade hårt, att de inte gav upp när det var besvärligt, utan det sporrade dem till ytterligare ansträngningar.